Mycket varmt välkomna ska ni vara till Valhalla IP. Matchen har precis spelats färdigt här mellan IFK Göteborg och Fredrikstad. Det är alltså förfest nummer 2 2012 som är avslutad. Solen börjar sakteliga gå ner här på Valhalla. Det var nästan 3846 personer som såg matchen idag. Och det var två obesegrade lag under försäsongen som möttes. Och när matchen var färdigspelad så var båda lagen fortfarande obesegrade. Vi tittar på höjdpunkterna från matchen. Och det var norrmännen som inledde bäst och tog ledningen alltså redan efter 3 minuter när Farik knoppade in bollen alltså. Och vi ser här på reprisen att han dyker in mellan två mittbackar och Alvbåge valde att försöka stå kvar på mållinjen och kunde tyvärr inte avvärja den. Frispark lite senare, då fick Alvbåge lite revansch och kunde rädda den bollen alltså. I Göteborgs farligaste chans i första halvlek stod Filip Haglund för när han drog till från nära håll, men Jon Knutsen lyckades rädda den. Salomonsson hade också ett farligt vänsterskott som Knutsen kunde tippa över. Istället så blev det norrmännen som ökade på ledningen genom Hussein som nickade in 2-0 efter cirka 25 minuters spel. Även här en försvarsmiss där Hussein kunde komma med fart alltså. Och Alvbåge stod på hälarna i det läget också. IFK Göteborg hade några små halvchanser innan pausvilan, men det hände inte så mycket där. I andra halvlek då så kom IFK Göteborg ut med en jättechans direkt som resulterade i reducering. Nordin Gerzic slog in en retur som tog i stolpen från Hussein alltså och fick alltså tidigt mål där. Sedan följdes det upp en mängd halvchanser kan man väl säga för IFK Göteborg som hade många bra lägen att kvittera. Här ser vi Fanerudskott strax över till exempel. Och det dröjde alltså ända till den 93:e minuten innan IFK Göteborg lyckades kvittera. Innan dess hade Hussein ännu ett farligt skott som Alvbåge kunde rädda. Frisparken kom från Jakob Johansson. Först ser vi ett läge här strax innan fulltid också som norrmännen lyckades avvärja. Här ser vi Jakob Johanssons frispark som går upp till Haglund som nickar ner till Hussein som hittar Fanerud. Och i den absolut sista sekunden kvitterar Pontus Fanerud. Och vi hade alltså två stycken målskyttar som gör mål för första gången i IFK Göteborg. Nordin Gerzic alltså och Pontus Fanerud. Matchen slutade alltså 2-2. Och Mikael Stare, tränare, var inte så glad direkt efter matchen. Nej, jag vet inte. Vi hade framförallt gjort en väldigt dålig inledning på matchen uppenbarligen. Dels att vi släpper in mål självklart, men jag tycker framförallt att vi, som ni var inne på här också, att de får ett jättepress på oss och det skulle vara tvärtom. Vi är på hemmaplan och det är vi som ska trycka ner dem och vi spelar bollen för mycket i sidled eller bakåt i plan och de kliver fram med en aggressiv press. Så att, det känns som att vi tar inte liksom riktigt ansvaret och får skylla oss själva. Sen får vi en kraftig uppförsbacke då och det känns som att vi får spela med en man, alltså en boll ner redan efter efter någon minut och det känns som att vi kommer egentligen ingenstans. Och sen så blir vi lite för passiva i försvarsspelet och de får sätta dit även tvåan. Men det känns som att i andra halvlek så tycker jag att vi får en bättre inledning och det präglar resten av halvleken. Vi får mycket energi och vi får tryck på motståndarna och gör 2-1 och sen så visar vi karaktär och kvitterar på övertid. Ja, det var väl en lättnad ändå när det här målet kom på slutet får man väl säga. Ja, men det är klart att det är, fotboll går upp och vinner, men samtidigt så är det en jävla skillnad att gå härifrån med en poäng och kvittera slutminuten än att förlora matchen. Så att det är bara erkänna laget. Ja, det blev sen kvittering, fortfarande obesegrade bara till sist, Mikael. 3800 stämningar runt arenan, vad säger du? Men du är inne i spelet, det förstår jag, men hinner du uppleva det som är runt omkring? Ja, framförallt när matchen börjar så är det en fantastisk inramning och det måste man ta vara på hemmaplan, att, liksom att också få effekten att trycka ner motståndarna och de ska inte få energi här utan det ska vara tvärtom, att vi ska dränera dem istället. Va? Och det är något som vi måste göra mycket bättre framöver. Härligt, Mikael. Mikael Stare alltså efter matchen, det gäller att dränera sina motståndare på energi och det, till slut så gav det i alla fall resultat. Pontus Faneruds sena kvittering i den 93:e minuten gjorde att IFK Göteborg fortfarande alltså är obesegrade 2012 i försäsongen. Det var förfest del 2 alltså. Förra veckan då besegrade IFK Göteborg Degerfors här hemma med 4-0. Idag blev det 2-2 mot norska Fredrikstad och om en vecka så är det norskt besök igen. Då kommer Lilleström hit och avrundar förfesten 2012.
2012, den 3 mars alltså. Matchen börjar som vanligt klockan 14.00 och vi här på IFK Live, vi startar redan 13.45. Var med oss då, vi ses. Hej då!